EN4000-serien, en extremt modulär router som kan anpassas till i princip vilka önskemål man än må ha, tycker jag. Häng med, ska jag berätta mer om EN4000. EN4000-serien, den finns i en både plast- och metallkapslad variant. Du kan få den utan någon form av LTE-uppkoppling, du kan få den med LTE-uppkoppling om du önskar. Den här routern, den har i grundutförande en 5-portars switch och den har då en WAN-port och 4 LAN-portar. Den här spänningsmatas med hjälp av en rund sån här barrel connector. Det går att få den med PoE-matning, det går att få den med en skruvklinsmatning. Den här modellen jag håller i handen, den har en LTE-modul, så den har 2 stycken antenner här. Och om vi tittar in i en metallkapslad version av EN4000 så tänkte jag förklara lite närmare hur själva den mekaniska uppbyggnaden ser ut. Och den här modellen, den har ju då 2 stycken LTE-moduler i, som ni ser, den har 2 stycken antenner här. Och den här har möjlighet att beställas med Wi-Fi. Och sen så finns det också då möjlighet att ansluta ytterligare expansionsportar. De här portarna här på framsidan som är blockade här. Och där kan man beställa routern med allt ifrån en fiberuppkoppling. Wi-Fi pratade jag om nyss. Det finns seriella portar. Ja, det finns snart sagt vad som helst att använda sig av i den här routern. Och de här 4G platserna här då, det kan vara vanlig 4G, man kan till exempel ha en med en ordinär 4G-operatör och en annan med LTE 450. Så den här routern, den har stöd för väldigt mycket och det finns stora möjligheter att anpassa den här routern precis som man vill ha den. Och metall- eller plastkapsling finns att tillgå. EN4000-serien har också en extremt kraftfull molntjänst som kallas för EnCloud. Och EnCloud eller EnSight, det är en molntjänst som kan göra en rad olika saker för ditt system. Det som jag tycker är viktigt att framhålla är att EnSight gör det möjligt att installera den här på en egen server. Och EnCloud, då är det en molnbaserad. Det finns möjlighet att börja med den molnbaserade och migrera till den som man har på sin egen server. EnCloud, den gör det möjligt att flytta information från de här routrarna. Så att om du ser det som att routern flyttar information från A till B så kan EnCloud användas för att flytta den från A till C. Och i den här molntjänsten så kan du övervaka upp till 200 driftsparametrar i routern. Du kan sätta regler i molntjänsten som gör olika typer av uppgifter baserat på vad som händer. Exempel på vad jag tycker är kraftfulla funktioner som du kan göra det är att den här routern, den har då möjlighet att till exempel ha Power over Ethernet. Säg att du har ett skadesystem, du har en pumpstation som skickar skadeinformation och du har en nätverkskamera som skickar en nätverksbild utifrån platsen utanför den här stationen. Och om till exempel kameran slutar att fungera, då kan den här automatiskt bara slå av och på Power over Ethernet kontakten så att kameran botas om. Helt utan att du behöver bry dig någonting om den här funktionen. Den har också möjlighet att trottla ner vissa utav de här portarna så att man till exempel kan stänga av ett övervakningssystem om operatören tillfälligtvis har en störning. Och det gör det då möjligt att den kritiska delen av systemet, skadasystemet som är kärnan i det hela, den kommer ju att vara uppe i så långt det bara är möjligt. Medan man kan ta och stänga av onödig trafik till exempel. EnCloud gör också väldigt lätt att installera den här typen av routrar. Därför att man kan lägga in en rad olika information direkt i den här molntjänsten. Så att i princip så kan en kund ta routern, stoppa i SIM-korten i den och spänningssätta den. Och resten av de specifika inställningarna från eget Wi-Fi-ID till lösenord till APN för operatörsinställningar och så vidare. Allt läses över från molntjänsten. EN4000-serien, en modulär, robust och extremt skalbar produkt. Både vad det gäller funktioner och vad det gäller mjukvarufunktioner. Om du har den här typen av mer avancerade routerprojekt så är vi jättegärna med och berättar vad EN4000 kan erbjuda. Hör av dig till oss på 08-659-4300 eller besök vår hemsida www.induo.com. Tack för att du lyssnade.